2106, tabellen visar Sveriges folkmängd i tusental. Så ni ser där 2000, 2005 och 2010. Beräkna med ändringskvot den genomsnittliga förändringshastigheten per år för folkmängden från 2000 till 2010. Så har vi A först då. Vi kunde ta en annan penna. Så. Så har vi förändring i folkmängden i Y, säger jag. Och delta X. Jag säger att det här är min Y, det här är min X. Så 9416 subtraherar med 8883. Dividerat med 2010 subtraherar med 2000. Har vi 10 där, har vi 3 där, 7, sen 4, nej, fel, helt fel. 6 subtraherar med 3 är 3, ja, 1 dividerar med, subtraherar med 8 är 3 fortfarande. Den här blev 3, 3 subtraherar med är 5. 533. Då har vi 53,3 per år. Ja, personer per år kan vi skriva. Nej, det här är fel. Det ska vara 1000. Så vi måste multiplicera det med 1000 också. Det står ju 1000. Så multiplicerar med 1000 personer per år. Då blir det 5, 3, 3 och sen 2 nollor. 53,300 personer per år. Ska titta på B. Så har vi förändring i X, förändring i X. Och den här gången är det förändring mellan 2010 och 2005 och 2010. Om jag börjar med 2010 här. Så 2005. Så har jag 9416, så tar jag här med 9048. Ska vi titta. Och det här är 5. Där har vi 6. Så det här med 8 är 8. Och den här blir 0. Så har jag 10 där. Det är 6. Och den här är 3. 368. Om vi multiplicerar med 1000 redan, därför att det ska vara 1000 i tusentals, tusental, så har vi 368,000. Vi dividerar det med 5, så har vi 36 och det är 7, därför är det 37. Sen har vi 18, så har vi 3, sen vi har 18, 30, har vi 8. Han är 6. Sen vi har 2 nollor. Så 73,600 personer per år. Så ni ser här nu då. Den har ökat 53,300 personer per år. Mellan 2000 och 2010. Men mellan 2005 och 2010. Då har den ökat 73,600. Man ser att den ger inte så mycket information, men framöver så ser ni att det är viktigt också med andra sättet att räkna. Kanske spoiler lite.